fem blixtar. Har ni undrat om man en blixt i början av spelet? Kanske skulle ta blandat till lite. Vigen trädbarksmixtur. Okej, nu ska vi sticka. Och vi ska sluta se en vän som är en vän till Hagrid. Kolla här. Argarap, det är ett människa här. Är det Gygrid? Nej, jag är en vän av Gygrid. Jag kommer att hjälpa honom. Varför tränger Gygrid hjälp? Någon säger att Gygrid för länge sedan slapp lös ett monster på Galtvort. Det drepte någon och nu har det kommit tillbaka igen. Det var mig han slapp fri men han sände mig bort. Jag har aldrig varit där och aldrig skadat någon på Galtvort. Så det är inte du som vaktar mysteriekammaren? Nej, vaktaren är ett urgammalt väsen som edderkopper är räddare för än något annat. Det var den som drepte piken på jentedåren, icke jag. Tack, jag tror jag bör gå nu. Åh nej då, jag kan inte näkta mina barn färsk kött. Farväl, Gygrids. Och, man kan säga att det här är en bås. Hvis jag grejer att kutta stöttenätet med revnio, kommer Argarap att falla ned i hullet. Och, bit han. Så här och så här ska vi göra. Det här är faktiskt lite av en miniboss. Vi ska använda revnio på de här spinnenäten. Och alla spelar försvinner automatiskt. Men jag kan faktiskt säga att det här är en miniboss fight. Det är precis en boss, men det är inte världens svåraste. Det blir lite svårare nu. För nu kommer man att skjuta ektoplasma. Ni ser den röda där. Där. Man ska ställa och kasta. Rektus Sempra. När han gör så där. Inte så svårt. Bara till att undvika hans framåtattack. Och se till att undvika ektoplasman. Och bara en liten grej. Han kommer att respawna ganska snabbt. Man fattar vad jag menar med respawna. Han kommer liksom ställa sig på alla åtta. Men det var väldigt lätt. Vi fick da i alla fall något gott ut av 10 minuter guldmedalj. Rektus Sempra. Imponerande, Harry. Och se, jag fant bilen till fotten. Den har grusamma nyheter. Hermine har blivit angrepen. Den har försteinat akkurat som de andra. Åh nej, vi måste komma oss tillbaka så fort vi kan. Stig på. Och efter den här klippscenen, då tror jag att jag ska sluta. Okej. Det här har varit Mr. Banana Boy. Så går han för mer Let's Play Harry Potter i min danskammare.